Att vi på Peab bygger bostäder och hus vet de flesta såklart. Men som ett av Nordens ledande företag inom bygg och anläggning gör vi även en hel del annat. Vi utför många typer av mark- och finplaneringsarbeten i samband med stora och små byggprojekt. Vi utför grön ytskötsel, såsom gräsklippning, ogräsrensning och renhållning. Vi sköter om och anlägger parker. Vi underhåller badplatser och lekplatser så att våra minsta invånare har en trevlig vistelse. Slussar och hamnar underhålls och våra dagvattenbrunnar ses över så att inte löv eller annat skapar översvämningar. Sanden läggs ut så att vi hindrar halka vid vinterns första frosthalka. När de första vårtecknen syns tar vi upp sanden för att återvinna den till nästa säsong. När snön lägger sig som ett vackert täcke över staden ser vi till att vägarna plogas. Allt för att skapa en säker och framkomlig trafik. Våra kunder finns inom offentlig sektor, såväl som bland privata fastighetsbolag och bostadsrättsföreningar. Vi har stor erfarenhet av entreprenader med höga krav på service, kvalitet, miljöhänsyn och tillgänglighet och erbjuder lösningar anpassade efter önskemål och behov. Med engagerad och kompetent personal kan du tryggt vända dig till oss med vetskapen om att vi tillhandahåller den kunskap och kapacitet som krävs. Peab Drift och underhåll skapar trivsel och trygg utomhusmiljö. Vi ser fram emot att fortsätta vara din samhällsbyggare, även i framtiden. Vi ses!